Det är fredag! Yes, ni hörde rätt! Det är fredag, vi är i Sverige. För tillfället är vi hemma hos min mussa. Vi ska krascha här i natt. Fyll i oss lite mer energi. Står just nu tillaga lite gröt. Sen ska vi upp till Helsingborg. Hoppas solen skiner. Både jag och Macka mår fett bra. Men allra först ska vi in till Malmö och köra träningspass. Så vi blir riktigt goa i kroppen. Då var frukosten serverad. Och dagens frukost är fullkornshavre med cashewnötter, valnötter, blåbär. Och sen har vi lite osötad mandelmjölk på toppen. Vilken jävla start på dagen, gott folk. Det här är skallat en energibomb. Jaså, då var vi Staffanstorp City, Johanssons hemtrakter. Riktigt mysigt ställe. Vi kom precis hem igår kväll, så vi är fortfarande lite matta. Allihopa, oss tre har fått lite allergi. Löjligt mycket pollen hemma i Sverige under studenttiderna. Så man har lite kli i ögonen, men vi är jävligt nöjda att vara hemma nu. Och träffa alla goda människor. Jag ska gå min väg, den har ingen gång. Den är bara min. Jag ska gå min väg, den har ingen gång. Den är bara min. Jag har sett och gjort det som ingen tror. Inget är för stort. Jävla levande, då är vi på väg till Helsingborg, studentfirande för någon vacker tös som heter Magda Meisel. We coming for ya! Så jävla nice att vi tar en riktigt skön studentskiva, väldigt spontant och exakt det vi är ute efter. Det är jävla glädje, jag och Johansson är löjligt taggade idag kan jag säga. Snart är vi i Helsingborg, vi kommer att möta upp Edvin, Johan och Jimmy. Det kommer bli en jävla skiva, massa positivitet och glädje, kärlek, respekt, allt som man vill ha i livet. Vi återkommer till er alldeles strax. Vi ser en Det är det va? Det är det va? Det är det va? Nu är vi i Helsingborg, förfest innan studenten börjar. Skönt jävla gängen. Jag kan säga så här att jag är så löjligt taggad på dagen. Så jävla lycklig. Solen skiner och det är student! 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 Det kommer inte bli enkla kväll alltså. Ja men tjena mister. Hej. Ja man gästar här i Helsingborg. Okej. Hallå hallå. Edvin heter jag. Just nu står vi och väntar på Jimmy, sen ska vi till bassen, köra ett par pilsner i kroppen. Därefter så är det studentskiva för hela slanten, gott folk. Här kommer den sista soldaten. Bombaklatt. Jimmy Eriksson, ni hittar honom på Facebook, Snap och Instagram. Skåla Jimmy! Bomba, precis kommer hem till bassen, HBG, lite mellanstopp innan studenten. Grabbarna ska fräscha till sig lite, sen taggar vi till brudarna, till maten, till drickan, till den positiva miljön. Du är på detta. Du är mitt på det här, ni började ju en sån speak för bubblan. Låt helvete allihopa! Hur länge stannar vi då? En timme till! Magda kommer skriva när vi hittar. Vi går ner och köper sig och ljus. Tung och du bra! Gör det! Den här människan är fruktansvärt rädd. På ett gott sätt, mina vänner. Gå in och gå. Jag säger så här, allmänt en hälsning. Den hälsningen går inte till er. Den går med till allmänheten. För det är såhär, det är mer eller mindre student Lund, Helsingborg och allt runt omkring, alla studenter ute. Det stämmer. Ja, jag är lycklig för er skull, för att ni sitter där med ett jävla smile på läpparna och bara känner, jag kommer vara fri för världen. Nu släpper jag tyglarna. Det är nu jag kan prestera, provocera och börja mitt liv på nytt. Välkomna till den nya världen. Jag har varit där och nu ska ni också vara en del av det. Hare Krishna, Krishna. Hans morfar är ju en get.
Lyssna gott folk, vi med Oliver och Jimmy, det är Helsingborg. Vi ska till Magda just nu, det kommer bli helt jävla sjukt. Allting flyter på. Mackan, några kommentarer? Yes, I! Vi ska på stans bästa studentfirande. Jag säger så här, länge så jag var så här lycklig. För jag har sett så jävla många fina studenter som gett energin till oss. Det är kärlek! Pappen! Every man say for fi come along. Go fi your sun tan inna the summer sun. If you want rich and go back home, go fi your umbrella 'cause the sun a burn. The young girl dem a bring it on. In a bikini dem in a pretty thong. You know fi shy girl bring it come. If you have a fool fool man get it on. Both more me come from me now. Pretty girl does a pose like dummy now. And the dogs them around them down, you know. In the shit. Hej, Jeppe och Macka. Tack så jättemycket för att ni kom igår. Morötter. Detta missade ni igår. Den här maten. Gazpacho och paprika. Så jävla gott. Jag ville bara testa i kameran. Vill ni se hur det ser ut när ni inte packar det? Festen har inte slutat, helt enkelt. Dynamit! Woo! Det är inte den skiten vi säljer. Musik är magisk faktor. Han är en stor svensk hjälte. Konsten att spränga gjorde han industriell. Jag menar big, big business. Alla vill glömma bort Bofors affären. Långt bort i Indialän. Exporten ska rulla på längden och tvären. Vi får ju tänka på jobben. Vi skryter och skräpper och kallar oss en fredens nation. Sen gnuggar vi händer för varje såld kanon. Alla vill minnas den store Alfred Nobel. Han lever kvar efter slutet. Alla vill glömma Bofors utkarusell. För de gör kulor på krutet. Det blir nog bra om vi säljer på 39. Gripen skrattar gott, läser högt ur exportstatistiken. För oss i tiden. Yes, I'm from Sweden. Vi har aldrig skriken, ingen stank från liken. Ingenstans i likten. Rent och tyst, lugnt och snyggt. Historien är dunkelbyggd. För svensk järnman, den nazistens kanon. Staten tjänar in en massa av Hitlers kronor. Så vår välfärd bygger på bland annat detta. I vår värld är vi trygga och då kan det fortsätta. Alla tvättäckta Jesus älskande män som tjänar en spänn och skett i vem som helst hade hem. För man bygger bara vapen om man har lust att mörda. Och så du ett frö, så är det vi klart och ska skörda. Det är klart vi ska sjunga till melodin som bomberna visslar. Kulorna viner vackert även i fulaste.